Vi är nu på väg att spela in vårt första avsnitt och idag kommer vi göra som så här. Vi kommer börja med att vi är här som vi är nu. Sedan kommer vi dra iväg till min frisör på Barberos, Bodilsplatsen i Göteborg, och frisera oss. Som ni ser, det är mycket hår och mycket skägg, så det behöver jag göra varje onsdag, varje fredag. Efter detta ska vi ta oss en lunch. Sedan blir huvudmålet, och det är att bygga muskler på en budget. Jag får mycket frågor vad man ska äta, vad man inte ska äta och vad kan man äta för att hålla nere kostnaderna. Därför har vi gjort det här avsnittet, muskelbyggnad på budget, så att ni ska följa med. Vi ska handla för en viss summa och vi kommer se vad summan blir, och det kommer vara perfekt vad just du behöver för att klara att göra det du ska göra. Efter vi har handlat så tänker jag faktiskt att vi kör även ett gympass och vi drar ett bröstpass idag på Ironworks i Göteborg. Fredag, klockan är 10.00 och då är vi alltid som ni ser här på Barberos, Odisplatsen i Göteborg. Jag brukar faktiskt alltid raka med alla som följer mig, vet, måndagar och fredagar. Det är inte så mycket att raka, men jag tycker det är skönt och det är lite egen tid. Sen brukar jag alltid göra så här. Där har vi Odinsgrillen. Köttbullar och mos. Måndag, fredag. Det är standard när man är raka sig. Barberos ägs av Omar. Omar är en gammal god vän till mig. Har jobbat med många olika saker. Jag har även liggat en kostbutik här en gång i tiden. Jätteduktig barberare. Han och hans crew är top notch. Så det är därför jag alltid är. Jag älskar verkligen att gå hit. Det är måndag, fredag. Det är liksom bästa starten på veckan och bästa slutet på veckan. Så att, men vi går in. I ain't trying to bring you down, but for real, you might as well give up now. Think you got a chance, but I don't see how. Got a real tight grip when I hold that crown. My life been good and bad and all around. The more things I lost, the more I found. One thing I taught myself to do, no matter the problem, refuse to move. Light the fuse, see I walk in slow and ignite the room. Like fire, everything I touch I consume. I'm getting up while y'all just snooze. While you make breakfast, man, I'm on the move. I'm the first one in and the last one out. Och sen när jag sitter här och vi väntar bak stolen, så brukar jag alltid blunda. Och 9 av 10 gånger så somnar jag. Det gjorde jag idag också. Det är faktiskt skönt. Även om det bara är några få minuter eller någon minut, så ger det mig faktiskt ny energi. Lite som en mental uppladdning. Och så blir man jävligt snygg också. Känns det bra? Ja, men det känns jättebra. Fredagsrakningen är gjord. Känns jäkligt fräst. Som jag sa innan där, jag brukar alltid snacka och blunda. Och dels memorerar vad jag ska göra under dagen, precis som jag gör min morgonpriming. Men också så passar jag på att ta en liten powernap. Det är ju så att jag idag har varit uppe 4:30. Jag brukar gå upp mellan 4:30, 4:45, senast 5. Så det är ganska långa dagar jag har. Och så bara sån här som att kanske slockna 2, max 3 minuter. Det ger mig jättemycket. Så alla som inte har provat, alltså testa. Bara sätt dig ner, blunda. Det kan vara i bilen på en parkeringsplats, det kan vara hemma, det kan vara efter lunchen. Vad som helst. Alltså de här små powernappen gör så mycket på din prestation. Då var rakningen klar och klockan är, jag måste se vad klockan är. Ja, men när vi är 10:55 tycker jag passar perfekt. Vi kör, som jag sa innan, köttbullar med mos. Man kan antingen ha 6 köttbullar eller 10 köttbullar. Jag är inte så stor i maten som folk tror, jag äter ganska lite. Så vi kör 6 köttbullar med mos. Och Odinsgrillen, jag vet inte hur länge den har funnits här, den har funnits här länge. Och de har riktigt jävla god mat, alltså väldigt, väldigt god. Jag kan inte säga hur, den är bara svinig. Yes, nu har vi varit då och rakat oss. Sen har vi varit över på Odinsgrillen och käkat köttbullar med mos. Och nu ska vi åka till min favoritaffär och handla mat. Då är vi utanför Kvantum. Nu ska vi gå in och handla och vi ska se vad vi kan göra för att bygga muskler och budget. Nu börjar vi med lite frukt, bananer. Vi börjar med bananer, en utmärkt kolhydratkälla. Plus den smakar jäkligt gott. Det är mycket potasium i den. Potasium behövs ju alltså kalium för att kontrahera muskeln. Så att, bananer.
Som en av fettkällorna så kör vi kokosolja. En utmärkt fett. Det fungerar som MCT. Så att, grymt. Basic ris, alltså kålrådskälla egentligen, nummer ett. Kan man äta egentligen till frukost, lunch, middag, kvällsmål, nattmål, nätmål. Ytterligare en kålrådskälla, sockerart, honung, mycket kalorier, smakar även gott, perfekt blanda ner i gröt, man kan lägga, även lägga det i te eller kaffe. Jag kör alltid det gröt på morgonen, cirka 70 gram, just för att kunna få mycket kalorier på lite volym. Havregryn, också ytterligare en riktig favorit. Jag kör alltid gröt på morgonen. Innan jag går och lägger mig på kvällen så kör jag alltid ungefär 150 gram havregryn, proteinpulver, lite jordnötssmör, mixar och dricker. Så just havregryn kan du få i dig mycket, och det är också en utmärkt källa att ha innan passet, direkt efter passet om man inte riktigt kan ha budgeten att köpa exempelvis Vitargo eller en bra post-workout. Då tycker jag det är perfekt att blanda havregryn, antingen med lite whey eller helt enkelt ägg. Grym produkt! Här har också ytterligare en kaloribomb, jordnötssmör. Grymt bra. Får du köra shakes, får du blanda ner i gröt, får du ha som mellanmål. Om man är väldigt hungrig och är iväg någonstans och inte har tid att äta, en sked med jordnötssmör dämpar hungern. Kan det vara perfekt under ett pass om man är jättehungrig. Låter konstigt, men det funkar faktiskt. Som proteinkälla till maten så brukar jag ofta köra kyckling eller köttfärs. I det här fallet så kommer vi köra kyckling, så att idag lägger vi faktiskt tillbaka mätpressen. Då var vi på vår älskade kyckling, grillad kyckling, kokt kyckling, stel kyckling, ung kyckling, alltså kyckling alla former. Proteinkällan nummer ett när man vill bygga muskler på en budget. Ägg, en av de absolut bästa proteinkällorna. Perfekt att koka ägg, man kan steka ägg, man kan köra ägg i en mixer, man kan köra ägg i alla möjliga former. Här ser ni, det behöver inte alls vara dyrt att bygga muskler. Allting som jag har här är bra råvaror. Jag tar ingenting extra utan bara det som jag verkligen behöver för att bygga muskler. Och detta kan alla göra. 489 kronor och 37 öre. Yes, då ska vi köra. Vi ska göra en pre-workout-drink och en post-workout. Alltså en drink innan träningen och en efter träningen. Det är något som jag alltid har gjort och jag gör det fortfarande. Det är en sån rutin och vana. Och det gör också att jag inte behöver äta lika mycket mat som jag faktiskt behöver göra då för min storlek. Nu går jag ju sakta ner i vikt hela tiden, allt ju äldre jag blir. Men jag försöker ändå alltid tajma och ha en drink innan passet och en drink efter passet. Den innan passet är för att få i sig extra kolhydrater, lite aminosyror för att kunna prestera och få pump i muskeln. Drinken efter passet är egentligen mer som en återställare. Istället för att ta med sig mat till gymmet så har jag en shake med 100-140 gram carbs, 20 gram aminosyror. Och det gör också då att när jag tagit den så kan jag då vänta kanske en timme och 20 minuter till jag sätter mig ner och äter min ordinarie måltid. Så därför har jag alltid en pre- och en post-workout. Det som vi kör då är, vi gör så här idag, vi ska köra bröst, där 1 deciliter är 50 gram kolhydrater från Vitargo, så jag kör 100 gram i den innan och 100 gram i den efter. Drinken efter passet brukar jag alltid ta en liten banan, det är så jag håller mig lite mätt lite längre, plus att banan är jäkligt gott. Vi tar EA. Det finns ju både BCA och EA. Jag rekommenderar alla att köra alltid EA. Ungefär 20 gram skulle jag kunna tro. Och sen kör vi då glutamin.
det kör vi också både innan och efter passet. Bröstpass på Ironworks i Högsbo. Jättebra gym. Egentligen kanske en av de bästa. Det är tre bra gym i Göteborg. Det är Exhale. Exhale är ju där som är min grundbasisgym. Inte så stort men ett väldigt bra gym. Sen har vi Ironworks här som har fantastiskt mycket bra maskiner. Grym personal. Sen har vi ett annat gym som också är väldigt bra. Det heter St. Iron och ligger i Kortedala. Lite väl mörkt men jävligt bra maskiner och det är väldigt lugnt och skönt där borta. Så att jag kör ganska mycket där. Men just Ironworks är väldigt bra när vi ska ta foto, filma, göra instruktionsvideos. För här finns i princip all utrustning, man kan stå i bra vinklar. Jag tycker om att vara här. Sen Olof som har gymmet är också jävligt bra kille. Duktig, har hållit på med det här jättelänge. Så att nu är vi här och vi ska in och köra ett bröstpass. Det blir egentligen bara maskiner idag. Framöver kommer jag göra som så här, jag kommer instruera. Jag förespråkar inte för att bara köra maskiner. Alltså, jag förespråkar först och främst för att köra hantlar, fria vikter. För det är det man bygger upp mest muskler på. Man bygger upp alla små stabilisatorer, förstärkare. Men jag kör inte för jag har så mycket slitage från min hårda träning. Så jag kör maskiner idag. Men då kommer jag som så här, att jag framöver kommer ha med mina killar i teamet. Och då kommer jag instruera dem och då kommer vi köra exempelvis som om vi har ett bröstpass. Då kommer vi kommer köra hantelpress, liggande planbänk, lutande bänk, hantelflies, bänkpress, smittpress, alla möjliga varianter. Men idag så kommer det bli mest maskiner, det kommer bara bli maskiner. Det kommer bli någon Life Fitness, det kommer bli Hammer, det kommer bli någon Acarian. Så att det är också därför som jag gillar att vara på de här tre gymmen, för alla de här tre gymmen har skitbra utrustning som passar just mig. Mycket plate-loaded. Nu idag känner jag så här, jag hade gärna haft lite maskiner där man har sådana här pinvikter och sådär. Det körde jag aldrig förr i tiden, men idag så är jag lite bekvämare. Istället för att gå och bära 20-25 kilo så tycker jag det är skönt att ha en pinvikt och köra. Och då har vi det här gymmet som har detta. Och vi har även plate-loaded maskiner till förbannelse. Så att ni får hänga med in nu. Yes, och som ni ser så kör jag fortfarande min gamla BMW. Jag får ofta mina ungar och mina föräldrar tjatar på mig att jag ska gå och plocka ut en ny bil. Och jag har sagt det nu i 3 år att jag ska ta ut en sprillans ny bil. Antingen en Volvo XC60 eller ja, någonting snyggt, fint, bra. Men faktum är att bilen rullar. Och jag har egentligen aldrig varit en människa som är speciellt prylförtjust, utan den här tar mig från plats A till B. Jag kan ha en bil för några 100 000 kronor till, absolut. Men jag lägger inte fokus på det, och det är likadant att se mina kläder. Vi har en gammal Adidas-väska, det är min älskade dotters väska. Fråga mig inte hur gammal den är. Jättesliten, jättesöndrig. Jag går i mina gasbyxor, jag går i en t-shirt som är 3-4 år gammal, 5 kanske. Jag har inte behovet för mig själv att visa att gå runt i snygga kläder eller någonting. Vilket i sig kan vara lite synd, för jag menar snygga kläder är kul och det lyfter ofta upp mig själv och man är lite gladare när man tittar sig i spegeln. För det känner jag faktiskt ganska att när jag ser mig själv i spegeln så bara uff, jag ser verkligen ut som en luffare. Men det är okej och jag bryr mig inte för 5 öre. Så att vi får väl se om den här bilen hänger med ett år till eller om vi kommer en ny bil någon dag. Det återstår att se. Så nu vet ni det. Det här bygger muskler. Skämt i det. Jag älskar alla drickor och allt i vatten. Ska alltid vara iskallt. Jag var en sån förr i tiden som tugga isbitar. Nu är mina tänder inte så bra så jag gör inte det längre. Men jag har som så här. Jag har en flaska i frysen. Sen har jag en flaska i min väska. Så varje gång då när jag ska packa min väska och åka till gymmet så har jag en vattenflaska där. Då vet jag okej, nu ska vi ta den som ligger i frysen. Då har jag en flaska i frysen som jag fyller med vatten hit.
Den lägger den alltid på snedden så att isen är som du ser. Så. Och sen så tar jag då ut den och fyller den med vatten. Så jag har iskallt vatten under hela passet. Även på sommaren så brukar det hålla sig kallt. När det är som varmast runt 30 grader då kan det ju vara som så att det smälter. Men ungefär 50-60 minuter håller sig det här iskallt. Och det tycker jag om. Jag har alltid gjort det och jag kommer fortsätta göra det. Så det här, det är något ni ska testa. Okej, vad blir första övningen då? Första övningen idag blir en Life Fitness bröstpress. Den har ett viktmagasin, alltså en pinnvikter. Så att vi kommer börja med en väldigt, väldigt lätt vikt och köra kanske 40 repetitioner. I och med att jag har väldigt slitna axlar så har det liksom så att jag blivit kort i bröstmuskulaturen. Vilket innebär att inte bröstet växer i det och har den fylligheten. Så genom att kunna köra den maskin så kommer jag att kunna sitta, om ni ser, kommer jag kunna sitta i bottenläget och stretcha lite grann och sen plasta upp. Så att det är därför jag kör runt 40 repetitioner i första, kanske 30-20 i andra och tredje. Bara för att liksom få upp cirkulationen i bröstet och i axeln innan jag börjar köra. Även om inte jag kör jättetungt idag så behöver jag verkligen, jag behöver många reps innan jag kan köra på. Så att då väljer jag att köra en Life Fitness bröstpress med då ett pinnvikt. En pinnvikt är då om man tittar som en sån här. Och det kommer ju som det här, pinnvikt. Så man kan då flytta och justera så man höjer vikten efter varje set. Du värmer upp knät när du ska köra bröst. Det är inte alla som gör. Faktum är att jag i onsdags så bara kände jag att jag högg till mitt knä. Jag skulle köra bröst eller ben i onsdags men det blev inte av. Jag har inte faktiskt tränat på 2 dagar. Men, och idag ska vi köra ben. Men vi får faktiskt hoppa det. Så att det blir ben nästa vecka. Så att det är därför vi kör bröst. I know the feet, I only know the heat. I only know the grind, I only know the sweet. Yeah, I miss sweat, I only know the best. Ass up on my chest, I only know the reps. I only know what's next, nothing more, nothing less. Oh, my name, I'm watching you. Yes, då är vi på första övningen. Vi har kört 2 set hittills. Jag tror jag räknade till 65 rep i första, sen lade jag faktiskt ner. Jag brukar inte köra så många, men jag hade kunnat köra till 100. Men runt 65, sen tror jag gjorde väl 30-40 andra. Jag känner fortfarande inte riktigt varm, men vi matar på. Jag höjer 2 plattor per set, så det blir runt 5-6 i första. Och det är bara för att liksom få in blod i muskulaturen, få upp värmen, alltså få blodgenomströmning i axlarna. Det är därför jag kör så många repetitioner. Sen har jag som sagt varit inte tränat på 3 dagar och då tar det en stund för mig att komma igång. Så att istället för att köra uppvärmning på en kardiomaskin så kör jag ofta ett par set i någon maskin. Oavsett, lite beroende på vilken muskelgrupp jag kör. Men jag kör ganska många repetitioner bara för att få upp värmen och liksom känna att nu kan vi köra. Övning nummer 2 är incline press, hammer press. Förr i tiden körde jag alltid lutande hantlar, lutande snedbänk. Jag har inte möjlighet att göra det idag på grund av mina axlar. Så då väljer jag en sån här maskinpress, incline. Det är framförallt för överdelen av bröstet, men självklart så tar det ju. Man kan inte liksom bara tänka att man bara ska träna överdelen, mitten eller neddelen, utan man tränar hela bröstet. Men det här är fokus på överdelen av bröstet. Just den här flightmaskinen tycker jag är väldigt, väldigt skön. Det här märket Atlantis är nog en av de absolut bästa maskiner man kan ha. Jag tycker det är skönt att bara kunna sitta och verkligen fokusera på att trycka ihop. Hade vi gått tillbaka nu 8 år i tiden så hade jag kört liggande hamster flights. Antingen lutande eller plan eller kanske till och med deckline. Men jag har inte den möjligheten att göra det och då kör jag maskinen. Och just den här, alltså flightmaskinen tycker jag egentligen är
För bröst är det en av de absolut bästa flysövningarna. Och likadant är också en av de absolut, eller det är den bästa övningen egentligen för baksida axel också. Så att den här kan man göra ganska mycket, mycket övningar i. Så att nu får ni hänga med här också. Om du hade varit 20 år gammal idag och bara kunde köra en övning på bröst, vilken hade det varit? Lutande hantelpressar, alltså en bänk för 5 graders vinkel, pressar uppåt. Det är den enda övningen som jag hade behövt. Jag har kört 3 övningar, en maskinpress, en incline press, en cable fries. Nu kan vi köra ytterligare en press och en cable om vartannat, alltså en supersetsövning. Där vi kör 4 set press. 4 set flies, men vi gör det varannan gång. Jag kommer inte köra speciellt tungt, utan egentligen bara jobba för kontakt och få in så mycket blod som möjligt i muskeln. Det är någonting ni kan göra som sista övning. Supersätta 2 eller kanske till och med 3 eller till och med 4 övningar. Vi behöver inte köra så tungt, men att man går från övning till övning. Om man gör det under en 5-8 minuters period så får du ett vansinnigt bra tryck i muskulaturen. Och det är det handlar allting om, att maximera hypertrofin. Det är det som får själva muskeln att växa. Så att man tränar den, sliter sönder den och sen vilar. This ain't for nights out or for good enough. This for early a.m. still waking up. Trying to make it up. It's our time and we gon' take it up. Call on my name, I've been watching all the game. And I'm trying to make moves, yeah, I'm trying to make moves. And they trying to move chains. What's your call on my name? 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 I've been watching all the game. And I'm trying to make moves, yeah, I'm trying to make moves. And they trying to move chains. What's your call on my name? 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 I've been watching all the game. Nu avslutas bloggen för idag med det här träningspasset. Om ni vill se mer av träning och vad ni vill se framförallt, vill jag att ni kommenterar här nere. Och till nästa gång, ha det bäst!